Och vi övergår till att debattera svaret från statsrådet Mikael Damberg på interpellation 455, inställda mässors inverkan på jobb och tillväxt, av Hans Rothenberg, Moderaterna. Statsrådet, varsågod. Tack, fru talman. Hans Rothenberg har frågat näringsministern om han avser att vara pådrivande för att mässverksamheten i Sverige i närtid ska kunna återstarta och om han avser att inleda dialog med mässbranschens företrädare för att konstruktivt finna former för en snar återstart. Interpellationen har överlämnats till mig. Vi befinner oss för närvarande mitt i en pandemi och faran är långt ifrån över. Regeringen är medvetna om att det nya coronavirusets spridning har inneburit omfattande svårigheter och utmaningar för stora delar av samhället. Många branscher, företag och företagare har drabbats ekonomiskt till följd av det nya viruset. Arbetet med att hjälpa företag pågår kontinuerligt och regeringen har vidtagit flera åtgärder för att stödja näringslivet i syfte att dämpa de ekonomiska effekterna av coronaviruset. Regeringen har bland annat presenterat åtgärder som innefattar lån, kreditgarantier, sänkta arbetsgivaravgifter och egenavgifter, korttidspermittering för att minska lönekostnader samt hyresstöd och omställningsstöd för att hjälpa företag. Förordningen om förbud mot att hålla allmänna sammankomster och offentliga tillställningar innebär att det tills vidare inte får hållas några sådana arrangemang med fler än 50 deltagare. Syftet med förordningen är att motverka spridning av det virus som orsakar covid-19. Folkhälsomyndigheten bedömer att 50-gränsen har varit och är fortfarande ett viktigt verktyg i kampen mot covid-19. Som jag tidigare angett, bland annat i svar på riksdagsfrågor, kommer förordningen att finnas kvar så länge den behövs. Jag delar uppfattningen att det är viktigt att förbudet inte i onödan träffar verksamheter som kan bedrivas på ett smittskyddssäkert sätt. Inom regeringskansliet har det därför tagits fram en promemoria med förslag på lättnader. Förslagen i promemorian innebär att förordningens förbud inte ska gälla för vissa sammankomster och tillställningar med sittande deltagare och inte heller för sammankomster och tillställningar som hålls på sådana serveringsställen som omfattas av lagen om tillfälliga smittskyddsåtgärder på serveringsställen. Förordningsändringarna föreslås träda i kraft den 1 oktober 2020. Promemorian har skickats ut på remiss och remisstiden gick ut den 27 augusti 2020. Regeringen kommer ta i beaktande de synpunkter som har lämnats under remitteringen och återkommer i frågan så snart som möjligt. Som jag tidigare angett, bland annat i svar på riksdagsfrågor, avser regeringen vidare att inleda ett arbete med att ta fram en ny, mer träffsäker reglering för smittskyddsåtgärder. Det är uppenbart att det behövs en lagstiftning som på ett bättre sätt kan reglera situationer där vissa sammankomster behöver begränsas för att förhindra smittspridning. En utredning kommer att tillsättas för att se över lagstiftningen. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Hans Rothenberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack ministern för svaret. Ja, det här är en debatt som vi diskuterar någonting som jag skulle vilja säga är en motor för Sveriges näringsliv. En motor som har fått hack i maskineriet. Till följd av de restriktioner som följer av coronaviruset så är ju då arrangemang med fler än 50 deltagare inte tillåtna. Dock är det en stor skillnad på olika sorters möten, där fotbollsmatcher, nöjesfält och mässarrangemang bedöms utifrån en helt annan mall än till exempel varuhus och köpcentrum. Mässarrangemang är ytterst viktiga för stora delar av näringslivet, genererar affärer för mångmiljardbelopp för utställande företagen. Stora, men framförallt som små. En mässa har dock en helt annan karaktär än en annan sorts publikarrangemang. Alla deltagare anländer inte samtidigt. Man står inte eller sitter tillsammans utan man rör sig över stora områden. Arrangören kan också göra det möjligt att styra besökarflöden över tid. Till sitt upplägg är alltså en mässa betydligt mer likt ett köpcenter än en festival. Mässarrangörer har mycket goda möjligheter om att tillfyllest säkra arrangemangen då det finns metoder att genomföra mässor på ett säkert sätt som också uppfyller myndigheternas krav på social distansering. Om mässverksamheten i Sverige kan övergå till verksamhet istället för som nu rådande förlamning så öppnas möjligheter för de tiotusentals mindre företag vars överlevnad till stor del beror på affärer som genereras på mässor.
Jag har då frågat om ministern avser vara pådrivande. Ja, jag förstår att det här är någonting som ministern gärna vill vara, men avvaktar utredningen. Och dialog med mässbranschens företrädare, det utgår jag ifrån att man har. Fru talman, mässor är en för Sverige livsviktig bransch och den håller just nu faktiskt på att gå under. Man sitter med anläggningar som man inte kan betala räntor på. Man har noll i kassaflöden. Man behöver ett preliminärt datum nu för ett öppnande. Det beror på att det är långa ledtider. Till skillnad från att starta upp en fotbollsturnering eller att starta upp ett varuhus så är det ledtider på kanske upp till 6 månader för mässverksamheten. Det är därför ett preliminärt datum nu är så viktigt. I Düsseldorf i Tyskland har precis mässan Caravansalon avslutats, genomfördes med restriktioner för att vara covid-19-säker. Rapporterna därifrån har varit mycket positiva för denna omstart. Och i Finland har också en Kauhava Airshow nyligen genomförts. Sverige är snart det enda landet i Europa som inte öppnat upp för mässor trots att det finns testade rutiner för att minska riskerna för virusspridning. Sverige borde kunna följa Tysklands och Danmarks exempel att likställa mässor som köpcenter. Det skulle öppna för att få igång mässorna under säkra förhållanden igen. Många företag och dess anställda påverkas om mässorna försvinner. Det handlar om arrangörer, det handlar om monterbyggare, det handlar om materialleverantörer, ljud plus alla utställande företag. Flera branschföretag inom mässverksamheten har gått i konkurs eller lagt ner. Störst förlorare är dock utställande företag och besökare som tappar en viktig marknadskanal. Europa öppnar upp, Sverige är snart kvar. Och jag vill betona, fru talman, att mässor är en synnerligen viktig del av Sveriges näringsliv och bidrar till ökade intäkter för resebranschen, detaljhandeln, transportbranschen och inte minst hotell- och restaurangnäringen. Mässverksamheten är en motor för många andra näringar och det är därför som det är så angeläget. Jag skulle vilja fråga ministern, finns det inte en viss logik att jämställa mässa med ett köpcenter? Tack så mycket. Statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack också Hans Rothenberg för en angelägen interpellation. Därför att vi är ju ett läge där flera sektorer av näringslivet drabbas hårdare än andra av de begränsningar som vi nu har infört i Sverige och som vi fortfarande lever med. Mässverksamheten är direkt utsatt för reglering och därmed får stora ekonomiska följder av den reglering som vi har infört. Jag förstår att det finns ologiskheter i den här lagstiftningen. Jag är den första att erkänna det. Ordningslagen är liksom inte optimal för den här typen av reglering. Och det är därför som regeringen säger att vi måste också lära av den här krisen. Vi måste se till att utarbeta nytt regelverk som kan medge att olika verksamheter som kan behöva begränsas av smittskyddsskäl också kan göra det. Men kanske inte med ordningslagen som grund. För ordningslagen medför inte bara en del avgränsningsproblem som vi diskuterar här idag och som har diskuterats på flera andra områden. Det innebär också ett straffrättsligt ansvar för arrangören där polisen har en speciell roll i detta. Och det är inte säkert att alla smittskyddsåtgärder vi har i Sverige bör regleras via en ordningslag på det sättet. Så att jag delar problembilden i grunden att över tid så måste vi ha ett bättre regelverk som inte får de här effekterna mot vissa sektorer. Å andra sidan, nu lät jag bejakande, å andra sidan så är vi fortfarande i ett läge när det gäller pandemin som är lite osäkert vill jag säga. Sverige har ju mycket lägre, lägre smittspridning än våras. Det kanske inte ska vara allt för optimistiskt, men vi har ett bättre läge idag än i våras. Och det betyder att vi måste kunna titta på våra åtgärder för att se vilka lättnader ska nu göras. Och då har vi gått ut med en promemoria där vi tittar då på några lättnader som vi föreslår med både sittande publik men också på frågan där det redan finns ett regelverk som reglerar det här på ett effektfullt sätt kopplat till restaurangbranschen och så. Det är de steg vi tar i ett första skede.
Och det är inte så att vi inte säger att vi ska göra nya steg framöver. Men det är lite svårt att diskutera just preliminära datum just nu, vill jag säga. Därför vi har kommit från en period nu där det svenska folket har kommit tillbaka från semestern. Där gymnasieskolor är igång, universiteten har trampat igång. Och vi dessutom, och kollektivtrafiken då med all den utmaning som det blir när många människor är tillbaka på semestern i större städer, har ett större tryck än tidigare. Så vi är i ett läge där vi inte riktigt vet hur det påverkar smittspridningen i samhället. Å andra sidan ser vi i många av våra grannländer, inklusive Tyskland och flera länder, där vi ser att smittspridningen har tagit fart. Och vi just nu är lite landet annorlunda, där smittspridningen fortfarande sjunker, vilket är bra. Men vi vet inte riktigt hur de här senaste veckornas liksom agerande, hur det påverkar. Så därför vågar vi inte just nu, och Folkhälsomyndigheten just nu, sätta datum. Och jag förstår frustrationen i det. Men det är inte så att vi inte är tydliga med att vi är beredda att göra mer när vi ser lite mer var är Sverige? Är Sverige? Kan vi hålla i vår smittspridning trots att våra grannländer ser en ökad smittspridning? Det där är ganska viktigt för oss att veta när vi tar nya steg på att till exempel lätta upp olika lättnader. Och jag bedömer fortfarande att det finns verksamheter som rätt anpassat med en bra process ihop med Folkhälsomyndigheten i nästa steg skulle kunna få förutsättningar att öppna upp sin verksamhet. Men vi är inte riktigt där än. Nu siktar vi på det första datumet och det är 1 oktober där vi hoppas vi kan ta de första lättnaderna kopplat till ordningslagen. Om smittspridningen inte tar fart så är vi beredda att ta nya steg över tid. Ser vi en negativ utveckling är vi beredda att dra tillbaka den. Och då går ordet till Hans Rothenberg, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Den här interpellationsdebatten tänkte jag inte använda som vi brukar göra, nämligen att trycka till regeringen och säga ni gör dumma saker och oppositionen kommer inte med tillräckligt bra förslag. Jag vill använda den här debatten för att ge ministern regeringen så goda beslutsunderlag som möjligt när det gäller nu att ompröva förutsättningarna för att bedriva mässverksamhet. Det är angeläget för att få igång Sverige. Och som jag sa tidigare, det är ledtider på runt 6 månader för att kunna starta upp en fackmässa. Man öppnar inte dörrarna bara hur som helst. Jag har faktiskt jobbat 20 år i den här näringen. Och det är också därför som jag kanske kan dra fram lite exempel som kanske inte är allmänt kända. Det finns mycket mässarrangörer kan göra för att begränsa smittspridningen. Till exempel vid uppbyggnad och nedmontering av en mässa så ska den kunna likställas med en byggarbetsplats, vilken idag får verka utan inskränkning på antalet arbetare. Där har vi ett steg. Genom kontrollpunkter kan man se hur många som rör sig inom det aktuella mässområdet. Ett köpcenter har en fast planlösning, medan en mässanläggning kan förändras, planeras, användas på en rad olika sätt beroende på rådande situationer. Det gör att mässor kan bedrivas på ett säkert sätt ur smittskyddssynpunkt. Fackmässor är en arena som kan hantera besökarflöden mycket bättre än vad som är möjligt i många andra sammanhang. Det finns färdiga säkerhetsrutiner, färdiga och testade i Europa. Globala mässorganisationen UFI, liksom utställarorganisationen IELA, har tagit fram riktlinjer för hantering av mässor med anledning av covid-19. Idag är på fackmässor så gott som alla besökare förregistrerade med namn, adress med mera. Det innebär att arrangören vet när varje mässbesökare anländer till anläggningen. Man vet hur många som är inne på arenan. Mässarrangörer kan styra besökarflödena. Och man kan skapa slottar där man anger när besökarna kommer och hur länge de kan stanna. Det vill säga att man har full kontroll. Mässanläggningar och andra lokaler för evenemang och konferenser är väl tilltagna. Man har högt i tak med förutsättningar bättre än någon annan facilitet att hantera flöden på ett säkert sätt. Man kan också arrangera bredare gångar i lokalerna. Sen är det så, det är inga dumskallar som går på mässor. Det är begåvade människor som är yrkesverksamma och tar ansvar för sig själva och sin omgivning. De går inte till jobbet om man inte mår så att man inte kan fungera. Mässbesökare är medvetna personer som vet vad man ska göra på en mässa. Ofta har man redan bokat tid med utställare när man kommer. Det är en miljö där trängsel inte brukar uppstå. I princip alla arrangemang inom denna sektor har då som sagt var långa planeringshorisonter. Och det är därför som ett preliminärdatum längre fram i tiden är så angeläget.
Därför att om regeringen säger att från 1 april bedömer vi att utvecklingen kan vara sådan att ni kan gå igång, då kan man börja starta upp. Kommer det besked, då kan man starta upp redan nu i oktober. Kommer det beskedet 1 december, då är hela första halvåret kört. Då är det september nästa år vi talar om. Branschen behöver helt enkelt förutsättningar för att börja planera. Och det finns som sagt några enkla bedömningskriterier här. Ett, en mässanläggning är mer som ett köpcenter. Köpcenter idag har fungerat så gott som hela tiden sedan den här pandemin började. Och det finns fantastiska möjligheter för arrangörerna att tillgodose de krav, de restriktioner som Folkhälsomyndighet och regering kan ställa. Jag hoppas att det här var en palett av goda råd. Tack så mycket. Statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Då ska jag följa Hans Rotenbergs exempel i den här interpellationsdebatten och konstatera att jag som före detta näringsminister är ganska väl medveten om både mässornas betydelse för enskilda företag, för innovationskraften i svenskt näringsliv men också exportframgångar för Sverige. Så det är en viktig del, en viktig infrastruktur för näringslivets utveckling i Sverige som jag gärna kvitterar. Jag vill också tacka Hans Rotenberg för att han både lyfter fram flera viktiga perspektiv på hur man skulle kunna bedriva mässverksamhet på ett sätt som är smittsäkert, som inte innebär en ökad, för stor ökad risk för smittspridning. Också viktigt att lyfta fram internationella exempel, för det gör vi. Vi tittar mycket på hur andra länder har utformat regelverk, hur andra länder har valt att agera. Sen har varje land sin egen legala förutsättning för detta. Och det ställer till det lite för Sverige med den lagstiftning vi har just nu, när ordningslagen är den mest använda och lagstiftningen vi bygger mycket på. Och jag noterar att Hans Rotenberg säger att inte minst den här sektorn skulle ha behov av långa planeringsförutsättningar för att i alla fall förstå vad som kan bli, vilka beslut som kan komma att fattas längre fram och vilka förutsättningar som kan gälla längre fram. Det är inte bara mässbranschen som vill ha det. I princip alla sektorer som idag är begränsade av ordningslagen skulle vilja ha en planeringshorisont, oavsett om det är idrottsevenemang eller om det är kultursektorn eller det är svårt att eller nöjesbransch eller nöjesfälten, bara för att ta ett sådant exempel. Att kunna planera och bedriva en verksamhet här krävs inte bara att man öppnar upp verksamheten, utan man har gjort ett förarbete som tar lång tid. Mässbranschen är ett tydligt exempel på det. Mitt svar är att vi kommer inte stänga dörren för ytterligare lättnader. Vi kommer tvärtom att vara väldigt tydliga med att vi vill inte ligga fast i begränsningar längre än nödvändigt, men att vi just nu är i en fas där vi fortfarande utvärderar, kommer den här låga smittspridningen i Sverige just nu, har vi förutsättningar att hålla kvar den och bestå i den, så vill vi se det innan vi ger, och framförallt att Folkhälsomyndigheten kan ge lite perspektiv på smittspridningen framöver. Nu sker det ganska mycket. Vi har diskussionen kring vaccinationsprogram som kommer här framöver. Så det finns flera dimensioner i det här som skulle kunna också leda till ännu tydligare, kanske i alla fall etappbesked framöver. Väl medvetna om att de etappbeskedna är preliminära. Därför vi kan inte veta exakt hur den här pandemin kommer att utvecklas vare sig i Sverige eller i världen. Men jag har noterat, och jag kommer också naturligtvis att föra vidare detta till näringsministern som är väl medveten om detta. Men jag hanterar just nu frågan eftersom det just nu handlar om ordningslagen. Ganska trubbiga bestämmelser, men som Folkhälsomyndigheten har varit tydlig med oss att de vill ha kvar begränsningen på 50. Och de vill att vi öppnar upp stegvis för att ha kontroll på hur smittspridningen utvecklas i Sverige. Tack. Tack så mycket. Hans Rotenberg, Moderaterna, varsågod. Tack. Och det är bra att vi har en myndighet som har koll på sina saker. Och det är bra att vi har en regering som ska ha koll på så mycket mer. Till exempel att sätta in smittspridningen i ett relevant sammanhang. Jag skulle nog vilja säga så här i efterhand. Hade stor del av mässverksamheten kunnat pågå under det gångna halvåret? Om man hade jämställt det här med ett köpcenter. I annat fall hade det varit relevant att stänga ner köpcenter. Men många av de här fackmässorna hade med den här ordningen kunnat genomföras faktiskt. Och
Jag skulle vilja avrunda här med ändå med att dra lite exempel. Alltså, de inställda mässorna under årets två första kvartal betyder att den europeiska mässbranschen och dess samarbetspartner, som till exempel hotell, restauranger och transporter, har tappat 300 miljarder kronor i intäkter. Och en kvarts miljons heltidsjobb har gått förlorade. Alltså det är en svensk storstad som har blivit arbetslös. Därtill har vi då en väldig massa näringar och företag som har drabbats av det här. Fru talman, i Tyskland så har man beslutat att inte längre likställa mässor med övriga stora folksamlingar, vilket det gör möjligt för landets delstater att åter tillåta mässarrangemang. Även i Danmark har man beslutat att likställa mässor med köpcenter. Allt fler regioner och länder är på gång att följa Tysklands och Danmarks exempel. Och jag vill upprepa det här att mässbranschen behöver få tydliga förutsättningar och riktlinjer precis som omvärlden börjar få. Stödpaket är förvisso bra, men det är ju ett nödvändigt ont. Mässnäringen vill inget annat än att åter kunna bedriva verksamhet och tjäna sina egna pengar. En fortsatt nedstängning av fackmässor drabbar framför allt tiotusentals mindre utställande företag, och det är för dem som mässor är avgörande för överlevnad. Så fru talman, ministern, en för Sverige livsviktig bransch håller närmast på att gå under. Man behöver ett preliminärt datum nu. Tack. Då kan vi öppna pärleportarna. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag tror inte det ligger i min eller regeringens makt att öppna pärleportarna. Däremot så kommer vi följa den här frågan väldigt noga, för det är en sektor och en bransch som har drabbats väldigt hårt av de begränsningar och restriktioner vi har haft. Vi har sagt att vi nu går in i en fas där vi är beredda att öppna upp och göra lättnader i ordningslagen. Och vi kommer göra det steg för steg beroende på smittskyddsläget. Och vi har gått fram med en första lättnad nu i en promemoria som förhoppningsvis kan träda i kraft 1 oktober. Jag har noterat goda argument för hur man kan rigga verksamhet så att den inte bidrar till ökad smittspridning. Fått internationella exempel på detta. Förstår att det finns en poäng med att ha framförhållning i arbetet. Men i all ödmjukhet så är det så att de flesta branscher och sektorer som drabbas av ordningslagen har samma argument. Så hade vi inte haft ordningslagen så hade vi inte haft samma dämpande effekt på smittspridningen i Sverige. Det är ju Folkhälsomyndighetens bestämda uppfattning. Det har också blivit normerande att andra sammanhang inte heller har tillåtits med fler än 50 deltagare, också i privata sammanhang. Så därav har Folkhälsomyndigheten tyckt att det är väldigt viktigt att den här lagen består och att 50-gränsen består. Men regeringen har nu gått vidare och remitterat eller gått ut med förslag för att göra ett antal första lättnader. Jag hoppas att smittspridningen kan hålla i sig, och ser vi en sån utveckling, då är regeringen beredd att gå vidare med ytterligare lättnader i detta och då titta på sektorer som kan visa att de kan bedriva sin verksamhet på ett smittsäkert sätt. Tack. Tack så mycket. Och då var debatten med anledningen av interpellation nummer 455, inställda mässors inverkan på jobb och tillväxt, av Hans Rotenberg, Moderaterna, avslutad.